I can feel it. If I may say so myself. Kids, we control from our bottom, system, season, tall, season. Come on,
känns ju inte som att det är någon kvar i tilltum det. Ah, fan helvete. Ah, jag har inte direkt det jag behövde. Kill som möjligt. Bara till det liksom. Så, det var någon där. Och där borta en annan. Ska de gå till tilten nu när jag lämnat? Vad är det för någon? Come on. Och måste jag verkligen komma dit? Är det seriöst? Ska du tvinga mig att komma dit? Kanske en guldig, vad heter det, bolt också. Men det är liksom, det beror på hur jag känner mig. Förstår man. Ja.
almost ready to tell it. Why launch pad? Så det är bra, allt bra med launchpad. See how it is. Synd att jag inte fick båda vapen. Jag fick ju faktiskt en hel kill. Det är ju faktiskt rätt så bra process. Där är en. One, two, three. Okej, tre. Okej, fyra nu. Så fyra av fem vet jag. Om det inte var någon av dem som... Men, okej, tre så. Smartast att få ut dem. Eftersom att jag inte ens är i sömnen. Åh helvete, det där var jävligt nära.
Oh my god, what the hell? Build the toilet again. Så länge jag håller mig utanför Wailing så borde det vara chill. För att Wailing är jobbigt och de kan stå typ överallt på de träd. Det finns skydd, bokstaven, överallt. Förstår du? Överallt. Så jävla jobbigt. Goddag. Hej. Förlåt. Vad menar ni? Ja, nu kommer de och de bara förstör allting. De går på. What are they doing? You should try to do it. Come on home. I see him. Yes, I see him. It's all good. Two per score. Okay. So. I'm about to end it and so. Jag har bättre delen utav solen. Om det är bättre så är den delen utav honom. Nej. Bra. Jag är live. I live stream. Nej, vi kollar på nätet och filmar, men vi vet inte. Where do you...
That's game. GG till honom. Nu har han klart att sätta igen. Och ja. Helt enkelt GG.